Så, just nu har jag Squad Battle Rewards. Jag tänker att vi ska öppna. Och jag har fick ett paket för det, så var helt otroligt. Vi har 3 pack, så jag tänker att vi ska spara det största till sist, som är det här paketet. Vi kommer få någon som är... som är från Erdivisi. Så ja, hoppas inte det blir Vigdal igen, för då behöver vi säga mitt, okej. Vi börjar med det sämsta paketet, alltså ett guldpaket. Hoppas vi får något bra från det här. Det tror jag dock inte att vi får faktiskt. Nej, det är inte ens en rare. Ja, vem är det ens? En 80-rated dock, det tar jag nästan. Okej, finns det någonting värdefullt vi kan sälja här? Nej. Åh, den enda rare grejen vi får är ett stadium-theme. Men jag tycker vi kan spara de här grejerna. Det här kan ju vara bra till liksom player picks som kan hjälpa oss få fodder. Och guldpaket premium, det här kan ge oss bättre spelare. Ja, nu får vi en rare. Men vilken rare är det? Cam Barkley. Jag trodde nästan att det skulle bli mount, men mount är ju en board. Ja. Okej. Dock så tänker jag att vi måste tänka ut en, att vi ska så här. Jag tror det bara finns ett sätt för oss att öppna det här packet. Jag pausade inspelningen och det gör att ingen av er såg det där. Inte ens jag såg det där. Men det är otroligt intressant. Jag såg att det inte var en duplicate, för i så fall hade det... Det är i alla fall en dubb det, okej. Får se. En onnerstall. Oh my god. Det blev en onnerstall. Han är fodder. Det är så dålig här, han. Ja. Jag har kollektat lite grann av lite mer fodder har jag. Vi har väldigt dopt väldigt bra spelare har vi. Jag tror att jag kommer köra med Di Maria. Jag körde på en onnerstall direkt och jag fick riktigt Ruben Lameiras. Han ger inte så mycket kemi. Finns det typ... Kan vi värva Ferran Torres? Jag tror han är den som faktiskt... passar att värva. Finns hans Man City-kort? Har han ett? Jo, han har ett Man City-kort, men det går för så mycket. Men då blir det inte honom. Då får det nog bli någon annan. Kulusevski får det nog bli då för jag. Hoppas jag någon gång i framtiden kan få en bättre version av dig, Anne, men just nu får det vara den här versionen vi får sticka till. Nej, gick det där på sniping precis. Yes, sir. Okej, Dejan, han ger 79 kemi. Inte direkt den bästa kemin man hade kunnat fråga efter. Men ja, det är okej. Man hade ju hoppats på en Sinestra, när man får kanske hoppats på. Men att jag gick direkt för Onnerstall. Ja, jag hade ju Onnerstall förr. Får se, det här är min... Ja... Nu har jag alltså så här, om man inte räknar lån,
Alltså lån räknas inte. Och så jag har nu alltså, får se, jag har en... två, tre, jag har fyra stycken tops nu.